om man kallar någon nostalgiker, då tycker man att den lever kvar i något förgånget som det är självklart att det måste bort. De som säger så utgår alltid från att det nya alltid är bättre. Något som fanns förr kan ju mycket väl vara bättre än det nya. Allt går inte framåt hela tiden. Jag tycker helt enkelt att Söderstadion är en bättre arena. Det handlar inte om nostalgi. Nu sminkar jag mig så jag har inte tid att gråta faktiskt. Känner du att du vill göra det med tanke på att det är sista premiären? Mm. Usch. Jag gillar inte när saker förändras.